Här har vi veckans mail. Hej Robin! Känns det konstigt att säsongen snart är slut? Hälsningar Maja. Ja, alltså det är ju alltid lite tråkigt när säsongen är slut. Det är mycket känslor inblandat. Och, alltså man är ju en redaktion som arbetar väldigt tätt. Och så plötsligt så är det bara slut liksom. Jag skulle bara vilja säga några korta ord innan vi slutar för den här säsongen. Jag skulle vilja tacka er fyra. Att ha jobbat med er har gjort så att jag har vuxit som person. Förlåt, förlåt, du gråter inte va? Nej, jag är bara lite förkyld. Jo, ni har gett mig så mycket som jag aldrig skulle kunna få någon annanstans. Johannes, du gråter inte va? Nej, jag är bara kattallergisk. Det har varit sån fin sammanhållning. Och jag vet aldrig om jag kommer uppleva det igen. Ni har gett mig så mycket. Och jag är evigt Valle kråten, det är ju snäll. Det gör jag inte, jag hackar lök. Du hackar lök. Och nej, som sagt, det var det jag ville säga, att få Ingvar. Förlåt. Det är så sorgligt. Jag tittar på Titanic. Bra. Okej. Sorgligt.